accelerators finished. Soon finished with the second elevator. Den är snabb, den står bara på överplan. Nu kommer den. Stanna här uppe. Den är snart färdig. Ser ut så. Men om man ska till Ljusta, då är jag på rätt plan. Nej, du ska till minus ett. Så får du gå över en gångbro. Våning 0, entré, biljetthall. Skulle du av här eller? Jag kan gå av här. Så kliver jag på när den kommer tillbaka. It's the other elevator. It is soon finished. A few adjustments to do. Dörrarna stängs.
minus 2 tunnelbanan mot Kungsträdgården. Minus 1 tunnelbanan mot Akalla och Hjulsta. Våning 0, entré, biljetthall. Dörrarna stängs. Våning minus 1 tunnelbana mot Akalla och Hjulsta. Well, that's it. I wonder who the second elevator will be.